I 64 minuten får vi äntligen hål på Bo. Marco och passar perfekt till framrusande Marquez som sätter bollen säkert i mål. Yes! Efter en dryg halvtimme får vi äntligen hål på Motala. Marco kämpar fram bollen till Marquez som kommer rusande och skjuter in 1-0. I andra halvlek kommer Gino in. Och det blev ett lyckat byte. Marquez bryter sig in i straffområdet och slår en perfekt passning till Gino som bara behöver stöta in 3-0. Slår Gino ett inlägg som blir perfekt i framrusande Marquez som lyckar in kvitteringen till